sväng höger! Sväng höger! Nej. Backen, för då slir de sig. Jag bara håller jämn. Va? Jag bara håller jämn. Ja, jämn gas. Men jag spär, glider man ju direkt sen när man drar gasen mitt i. Jämn gas! Han glider nog inte utanför kanten där inte. Nej. Va? Jämn gas, kör förbi den. Nej, jag skiter i den. Nej. Kör förbi den stubben och så upp här så kommer du över där. Du kan inte gasa mitt i. Då har du jämn gas så går du upp här ju. Så här är ju en, där kommer du upp här. Jämn gas nu! Kommer jag igenom där kan jag köra upp där. Akta den stubben här nu. Håll hitåt. Och så gasar du jämn gas hela tiden. Det var läskigt. Tittar du i backspegeln eller? Ja. Tänk så mycket, Emil. Vi är blöta nu så vi behöver inte